Hej alla Zeta! I senaste avsnittet så testar jag kvarg med energidryckssmak. Kan det vara gott? Jag rekommenderar en tvål. Jag testar mina nya mössor som jag har köpt. Och visar även upp ett nytt spel jag har köpt. Det och mycket mer, självklart, svar på era kommentarer och frågor i Stellan-bloggen! Välkomna till avsnitt 172 av Stellan-bloggen! Idag är det måndag den 9 november 2015 och ja, jag tänkte hoppa direkt in i rekommendationerna och sakerna jag testar, för att jag hade ju förut en liten röstning om vad ni vill se mer av på Stellan-bloggen, och det var ganska enhälligt. Ni vill dels se mer av Stellan testar, vilket jag tänker göra idag, och ni vill även att jag ska prata mer om vad som händer i mitt liv. Så jag börjar med att berätta att jag nyss har kommit hem från ett väldigt lyckat gig på Andra Lång Comedy på Andra Långgatan här i Göteborg. Det gick jättebra, det var väldigt glad och vänlig publik. Lite seg i starten, men så. Jag testade en del nytt material och ja, jag tyckte det gick helt okej. Och det är väl egentligen vad som händer i mitt liv. Jag tror inte det är så mycket mer faktiskt. Ni är ganska up to date. Jag tänkte visa några nya mössor som jag köpte. Först så har vi, nu ska vi se om jag kan göra det här med bara en hand. Nej, det kan jag inte. Den här. Ska vi se om ni ser någonting. Det är Jigglypuff. Det är en Pokémon. Så ser den ut. Den finns även med som en fighter i Smash Brothers. Super Smash Brothers. Och ja, rosa fluffig set. Precis som det ska vara. Nämen, no! Och sen, för er som gillar Adventure Time. Lumpy Space Princess. Också en av mina favoritkaraktärer. Jag älskar Lumpy Space Princess. Oh my god. Så. Och så tänkte jag även rekommendera en tvål. Det är Rockstar Soap från Lush. Det är två tvålar. Den ena heter Rockstar och den andra heter Godmother. Det är egentligen Godmother jag är ute efter, för att den luktar precis som Snow Fairy. Den här tvålen jag alltid köper i december. Som luktar typ sockervadd och är typ det bästa som finns. Och ja, bara att ha tvålarna i ett rum gör att allting luktar mycket bättre. Testar, luktar väldigt starkt, men det är väldigt sött och gött och fluffigt och sött och mysigt. Så den rekommenderar jag. Kostar väl typ kanske 115 spänn eller någonting sånt. Det blir billigare än att köpa lösvikt i alla fall. Och sen så har jag köpt ett spel och nej! Varför säger jag och nej? Jo, för att det är läskigt. Det heter Project Zero, Maiden of Blackwater. Nu har jag vänt ut och in på förpackningen, eller vad man ska säga. Jag köpte en specialutgåva. Egentligen så heter, nu blir det långsökt och komplicerat här. Spelet heter egentligen Fatal Frame. Det är ett spel till Nintendo Wii U. Fatal Frame 5 är det. Och det är så att det går till så här. Du har en kamera som gör att man kan se spöken. Och du använder kameran för att besegra spökena. Och det är jätteläskigt. Åh nej! Det är typ spöken. Så jag måste bjuda hem Oliver eller Peter eller Mattias, för att annars så blir det lite läskigt. Speciellt om man spelar det på natten, för det är spökisar. Ni får kolla upp det på YouTube. Sök på Fatal Frame 5. Spök. Läskiga spöken som kommer efter mig och spökar. Usch. Fast det är jättekul. Men det är läskigt. Men det är jättekul. Läskigt. Men kul. Läskigt! Fy. Men någonting som inte är läskigt, det är mitt Trivial Pursuit. World of Harry Potter. Harry Potter. Det är 600 Harry Potter-frågor. Och även en sån här speciell Trivial Pursuit- tärning, och jag köpte det på Science Fiction-bokhandeln här i Göteborg. Helt fantastiskt kul för er som är lite Harry Potter-nördiga. Och jag spelade mot min vän Peter som är typ Harry Potter-expert, och det är faktiskt Oliver också, så att jag är omringad av Harry Potter-experter. Och jag måste säga att mot Peter så klarade jag mig ganska bra. Han vann, det var en utklassning utan tvekan, men jag blev inte, jag hade några rätt i alla fall. Det var faktiskt några frågor som jag kunde som inte han kunde. Det var självklart fler som han kunde som inte jag kunde. Men hur som helst. Så det ska bli kul att spela det mot Oliver och se hur det går för honom. För han är grym på Harry Potter-kunskap. Så, ska vi se, var det något mer? Ja,
Jag ska testa den här kvargen med smak av energidryck. Jag är lite skeptisk. Det är kvarg från Lindahls. Vad tror ni? Kommer det vara gott eller äckligt? Jag menar, energidryck. Ja, det luktar som energidryck. Föga förvånande. Ska vi se här. Det smakar som energidryck och konstigt nog så funkar det ganska bra. Måste jag säga. Så, proteinrikt och även med koffein. Kvarg med hög koffeinhalt, för det behövdes tydligen. Det är väl för dem som tränar kanske, men för oss som försöker hålla oss till kolhydratsnålt så funkar det. Jag skulle rekommendera den och den är utan tillsatt socker. Så det var väl det tror jag. Så nu hoppar jag in i kommentarerna. Jag börjar med kommentarerna från stellanbloggen.blogspot.com. Först har vi en kommentar från Kim som säger: Hej Stedlis! Hej Kimmis! Jag som alla andra, i alla fall borde, älskar Evil Dead. Så på tal om Evil Dead har du hört att det kommit ut en serie som heter Ash vs. Evil Dead? Självklart! Och jag har sett den serien, alltså första avsnitten, och helt fantastiskt. Det känns verkligen som att de har behållit andan från Evil Dead. Och det är ju samma gäng liksom. Så att om ni gillar Evil Dead så ni nästan måste se den serien. Så Ash vs. Evil Dead, Stellan rekommenderar varmt. Blodig och bra. Sjukt nice om man, som vi, gillar filmerna. Vill du bara tipsa om det? Tack så mycket för det tipset. Jag hade glömt att tipsa om det om du inte hade påmint mig. Ha det bäst. Du ska ha det bäst. Jag kan ha det näst bäst. Men du ska ha det bäst. Sen har jag fått en kommentar från Emily som säger: Hej underbaraste finaste Stellan. Nämen! Hej underbaraste finaste Emily. Vad roligt att ha haft en bra Halloween. Åt hjärta. Tack. Jag och tre kompisar hade en väldigt trevlig, eller en väldigt lyckad Halloweenfest med temat film / seriekaraktärer. Och jag var utklädd till The Bride of Chucky från serien, filmserien Child's Play. I Sverige tror jag den heter Onda dockan faktiskt. Vi hade väldigt roligt, det kom cirka 20 personer, oj, det är ganska imponerande, till våran fest. Och vi hade väldigt trevligt och det blev absolut en av de bästa kvällarna i mitt liv, men vad kul, härligt. Det var lite om min Halloween i alla fall, vad bra, härligt, wow. Var det några andra som var utklädda, var det några spännande liksom kostymer? Jag gillar Bride of Chucky. Skulle gärna se någon bild, jag tycker det är så häftigt med folk som klär ut sig till skräckkaraktärer. Kramisar i mängder från Emily, 2 hjärtan. Kramisar i mängder från Stellely och 4 hjärtan. Sen har jag fått en kommentar från Louise som säger: Stellan, Louise, älskar det nya introt, men hörru du, autofokusen på kameran fick mig att putsa mina glasögon twice. Ja, vi säger att det var autofokusen och inte jag som klantade mig när jag ställde in fokusen som inte är auto utan manuell. Vi skyller på autofokus tycker jag. Perfekt. Annars en mycket bra video och jag är glad att du mår bra. Jag är glad om du mår bra, jag hoppas att du mår bra. Mår du bra? Kramar och kärlek. Detsamma. Sen har jag en kommentar från Lova som säger: Hej hej underbaraste Stellan. Hej hej underbaraste Lova. Och ett hjärta på dig. Kul att ha haft det trevligt i Halloween. Jag kollade också på filmen när du tipsade om. De var jättebra. Häftigt. Vad kul att att jag kunde rekommendera film. Jag hoppas du inte blev rädd. Jag var ett rådjur på Halloween. Vad kul. Hur, alltså var du så här sminkad som rådjur? Hade du horn och grejer också? Hoppas du får en underbar dag. Det har jag haft. Dagen börjar lida mot sitt slut. Men jag hoppas du har en underbar dag. Och egentligen, jag hoppas alla dina underbara dagar är underbarast. Love you, love you. Kärlek från djupet av mitt hjärta till dig. Detsamma. Sen Julia Poe skriver så här: Hej min solstråle, stråle, stråle, stråle. Hej, jag börjar om. Hej min solstråle Stellan. Nej men no, gulle dig. Du är min solstråle. Jag började kolla på dina videos när du förberedde inför din gastric bypass. Oj, det var ju typ 1000 år sedan. Wow, det var inte 1000 år sedan men det var ju typ 3-4 år sedan. Wow, du har hängt med länge.
Vilket var ett tag sedan, men min YouTube-inloggning försvann och det blev aldrig att jag började prenumerera igen. Men nu, idag, den 7 november, hittar jag tillbaka till dig igen, hjärta. Nej men nu, välkommen tillbaks! Fortsätt sprida en lycka och kärlek du sprider. Love you to the moon and back. Nej men nu! Jag love you to the sun and back. Eller ännu längre, men jag är så himla dålig på planeter så jag vet inte vilka som är närmast. Ja, till Pluto säger vi. Och sen en kommentar från våran favorit, Binesen! Binesen säger, Stellis! Min Halloween var ensam då Joakim var på konsert i Göteborg på kvällen. Dumt! Fy, Joakim! Inte åka till Göteborg. Dumt! Så ska man inte göra. Pluggade för fullt med en första hemtenta istället och fokuserade på att inte må för illa. Må illa? Nu mår jag inte lika illa längre, som tur är. Men magen växer. För vi ska ha bebis nästa år. Nej men oh, grattis! Hoppas du mår underbart bra. Detsamma. Hoppas du mår bra och hoppas allt går bra med bebis. Kramar och pussar. Kramar och puss på dig. Gullebinisen. Och sen har jag några kommentarer på ask.fm/stellanbloggen. Först en kommentar från Elin som säger, hej bästa Stellan, hjärta och 2 regnbågar, hej bästa Elin, 2 hjärtan och 15 regnbågar. Mwah! Jag har problem. Jag gillar en kille mer än som vän, men problemet är att han har en tjej. Och jag vet inte hur jag ska göra. Snälla ge mig lite tips på vad jag ska göra. PS, du är bäst. Nej men oh, du är bäst. Jag skulle säga så här att om personen i fråga är upptagen så tycker jag tycker personligen att du ska respektera det, om det inte är så att det är en person som, det är vanligare och vanligare att folk har mer än en partner. Det tror jag är någonting som era generation kommer att få vänja sig vid mer än vad min generation har fått. För det är nog nästa stora grej, att folk börjar sträva mot relationsanarkism. Och det är bra om du kollar vad de har för slags relation innan du avslöjar någonting eller så. Och sen är det ju bra om hans partner är i dina tankar. Det är jättebra om du har den personens känslor i åtanke när du fattar beslut. Det är mina tips egentligen. Sen vad du gör, det tror jag nog att du kommer, det vet du nog bäst själv vad som är rätt sak att göra. Om inte annat så kanske du inser det i efterhand vad som var rätt sak att göra. Det är okej att göra misstag ibland. Det är huvudsaken man lär sig av dem. Och jag vet inte om det tipset var hjälpsamt överhuvudtaget, men tänk på personerna i fråga och hur de påverkas av dina handlingar. Det är mitt tips. Sen har jag fått 2 kommentarer från M. Först skriver M, hej Stellan, och en massa hjärtan, hej M, och 1000 miljoner hjärtan på dig. Mwah! Länge sedan jag skrev frågor till dig, PS, det är Mahira. Ja men Mahira, hej, hej på dig. Jag älskar ju dig, detsamma. Alla nu i klassen retar mig för att jag plutar på läpparna på Instagram. Vad ska jag göra? Du ska pluta ännu mer. Så mycket ska du pluta. Pluta så det gör ont i ansiktet. Och ursäkta språket, men skit i vad de andra säger och gör. De är så jäkla, folk är så tramsiga. Håll dig till dem som inte retar dig för att du plutar med läpparna. Leta upp andra som plutar med läpparna så kan ni pluta tillsammans. Och sen har jag fått en snällsning från Mahira till Aron. Mahira säger, ops, glömde en snällsning till Aron, hjärta. Och snällningen är att han är bästa killen ever och en massa hjärtan. Så den går från Mahira till dig, Aron. Mwah! Så, och det var alla kommentarerna. Och som vanligt så får jag säga tack för att ni tittar. Ni är söta, fina, underbara, vackra och mysiga. Fortsätt skriva kommentarer och frågor. Och har ni något tips på någonting så skriv. Och det är lite grann ni som styr vad jag pratar om i de här videorna och vad de innehåller. Så ja. Jag vet inte, vad tyckte ni? Var det bra att jag visade mössor och prylar och grejer? Gillar ni sånt så kan jag fortsätta. Jag kan ju inte såklart köpa mössor varje dag, men ni fattar. Jag hoppas att det här var en intressant video och att jag inte var allt för mycket i oskärpa den här gången. Jag försökte att ställa skärpedjupet lite större, så vi får se. Det är en sån liten skärm där borta, så att jag får se på datorn sen om det blir stort. Okej, tack för att ni tittade, ni sätter binom. Hej då!